AIK, det här var andra laget nu som ni möter, allsvenska laget. Ja, andra matchen nu mot allsvenskt motstånd. Och det är bra fighter. Vi vann i lördags mot Malmö med 6-4 och idag spelar vi 3-3 med mer smök. Jag tycker vi skapar fler lägen lagen och vi har bättre tryck än vad de har. Så att, men det var jämnt, det är en bra fight. Mycket närkampsspelare men rätt fysiskt unga, så det är bra för yngre spelare att känna på den här fysisk innebandy också. Du, deras målvakt, det var ju faktiskt de. Han gjorde några fantastiskt bra räddningar idag helt till slutet när vi pressade på ordentligt. Han är nyförvärv från Växjös andra lag, varit med länge. Så det är en duktig målvakt, absolut. Erik Svensson tror han heter och varit med redan när jag var nere för 10 år sedan i Landskrona. Redan då var han duktig, så att rutinerade bra. Här har vi någon fantomränning på Brännheden i slutet och sen sista powerplayet vi har när vi trycker på för att vinna matchen. Så vi har väl 2-3 riktigt bra räddningar där, så att absolut var han duktig idag. Så att, jag ser Hansson här. Han gick in och satte upp både 2-1-målet, 2-2-målet. 2-2-målet. Jamini, gammal legend där. Han tränar ändå i veckan med oss måndagar. Försöker komma hit oftare än det också, men vi siktar på en dag för att börja med. Och sen så är jag med och stöttar upp när han kan och så vidare. Vi har ett jätteungt lag i år, så kan vi finna den rutinen och erfarenheten och en perfekt förebild för mig. Så att när han kan och så vidare tillgänglig så kommer han med och stötta upp laget. Och han kan bara hjälpa till på bänken. Ibland kan han hoppa in och spela lite om vi saknar folk och så vidare. Så det är inte så att han kommer att spela 22 matcher, absolut inte. Men lite sparkapital vi har där i mening. Jag tycker ungdomarna här, Adam Petersson och de här, de jobbar och sliter och tycker de gör det bra från sig. Ja, de gör det jättebra. Bellman 0-1 spelar första femman idag, gjorde det fantastiskt bra. De spelar 2-0. Adam Petersson sa att vi var jätteduktig. Mike gör sin första framträdande för i år. Så att det är många som är födda 0-0 och ett par 0-1 och Röster och Victor Persson 0-1. Så att de växer med hela tiden och mot Malmö blir lite snabbare innebandy idag, lite mer fysiskt och klarar bägge två. Så det är så bra ut för framtiden så alltså, vi kan få in dem ordentligt till laget. Alltså, det är duktiga spelare. Nästa match, är det borta då eller? Nästa match faktiskt hemma också. Nästa fredag är en derby mot Munka. Då har vi turneringen näst bäst i nordväst. Vi spelar hemma 7:30 mot Munka här, alltså på lördag har vi Landskrona. På söndag möts då Landskrona och Munka. Så att, men uthällningen är vi lediga här. Så att, men den 24 blir det, fredag 24. Då är det Munka hemma. Då laddar vi igen. Ja, tackar. Tack väl.